Tiramisu har jag lovat er. Vilket betyder att pigga upp mig. Men vet ni vad? Alltså jag blir inte särskilt pigg om jag gör en ja, förlåt. Men om man bara gör det liksom en mascarpone, det blir så jädrans tungt. Jag är ledsen. Jag är ledsen. Jag vet att det finns ett originalrecept som inte kommer att vara så som vi gör det idag. Men här blir det blir lite lättare. Det är så här jag tycker om. Det är min variant. Vi börjar med. Jag har 3 stycken äggulor. Jag har florsocker. Och ska vi vispa detta. Och ibland när ni då börjar vispa detta så kommer man. Jag ska göra det så ska ni få se. För vad som händer här är att man har för lite vätska. Det går inte riktigt runt. Titta på det här. Äggulorna, det blir lite tungt. Så vet man kan göra det. Antingen kan man bara ta i liksom några droppar vatten. Eller så kommer man ta i lite citron. Och det är liksom för att få runt. För det är viktigt det där med vispet att man får, äggulorna och sockret att binda sig med varandra. Vi tar i lite skal bara för att det är så jävlar skott. Så, lite citronjuice och sen så vispar vi detta. Så, nu är alltså äggulor och florsocker vispat med lite citron. Nu drar jag ner mascarpone som det ska vara i en tiramisu. Men jag kommer också ta i ricotta. Ricotta. Varför det då? För att det blir lite lättare. Jag kan tycka liksom att, och ricottan är också lite salt. Jag gillar och älskar ricotta. Och det, alltså det finns så otroligt många olika recept på tiramisu. Det enda som jag inte vill ha ner, det är grädde. Nu så blandar vi den här lite försiktigt. Där har vi då ricotta, mascarpone. Och nu är den lite lös. Men nu tar vi de här äggvitorna och vispar. Så. Det här blir ju tajmingfast. Okej, okay, så har vi. Utfall 3. Hur många kan man göra? Kom igen då. 9. Ge mig 2 till. 9. 11. 38. En till. Shit, vad jobbigt. Ja, det har varit så jobbigt att visa mig. Funkar nu då? Att nu ska jag ta den här marängen och ska vispa ner den. Ska vända ner den här. Men innan jag gör det jätteanfall så ska vi ta kaffet. Gott, starkt kaffe. Häller vi ner i en liten skål. Så. Och sen ska vi då ha den här. Det här är masala-vin. Kommer från Sicilien. Sött och sliskigt om du frågar mig. Men det är gott i matlagning. Det finns faktiskt som tårt också. Det här är, vet ni, jag har jobbat som kyrkvaktmästare. Och då doppar man alltid oblaten i Madeira. Och då ska man alltid hälla upp till prästen. Ska man hälla upp Madeira. Det gjorde jag i mina dagar. Så. Gott kaffe. Masala vin. Sen så gör vi så här. Nu ska vi liksom behålla luften här i. Så att om jag nu skulle tagit och bara dratt ner det rätt ner där så är det här rätt så tungt. Så att jag gör tvärtom. För att jag verkligen vill få ner. Jag vill vara rädd om varenda liten bubbla. Och så vänder man ner det. Kolla här. Inte tokvispa. Var rädd om marängen. Ni vänder ner marängen. Inte toka. Vända. Vi får sätta på något sån här stönfilter på den här videon. Jag stönar så. Har du mer luft kvar eller? Ja. Har du? Luft kvar. Så, kolla nu här. Så vänder vi. Var rädd om bubblorna. Speciellt om man har kört 40 stycken utfallsteg. Med varenda bubbla. Vänd ner. Det här blir jättebra. Så, då har vi den där. Jag ska ta och snurra runt lite till. Klassiskt savoir-kex.
Det är alltså det är äggvita och socker. Och de finns i affären överallt. Jag ska doppa de här nu i masala och kaffeblandningen. Och sen ska jag varva dem, lägga dem. Jag ska ha min goda kräm uppe på. Och sen på toppen så ska jag faktiskt ta lite gott kaffe. Och så ska jag ta och krossa det i en mortel. Och ska blanda det med kakao, så ska vi ha det uppe på. För då får man, alltså när man får tag på en bra böna, så kan man äta den så här. Så god är den. Så det ska vi ha på toppen. Det var bra. Nu lägger jag ner kexen här i. Nu är det lite ljummet och det är bra för nu suger de här rackarna åt sig. Så lyfter vi upp dem. Det går rätt så snabbt det där, va? Det går oj jävlar, det här går jättefort ju. Ja. Och vi tar dem. Alltså de här savarkexen, det är som små wettexdukar. De har en uppsugningsförmåga som en, nej, de är som en blöja. Shit vad de suger bara. Så att, vet ni vad, man får göra liksom, man får ta en åt gången. För ni ser det här kaffet, nu är det också lite varmt. Man vill ju att de ska liksom suga åt sig utav krämen också. Men här får de ju alltså, all kaffe, masalan. Det här blir så gott. Så nu gör jag ju en jättestor sats. Ni kan ju halvera detta receptet. Så det här är ju... Ja, men du får ut i alla fall 12 bitar. Så tar vi, jag har 2 lager med kex och sen så toppar vi med ytterligare den här goda krämen. Och den blir så toppig och god. Så. Sen så tar vi nu, och kommer då det här som jag tycker är lite nice, kaffebönor. Det finns ju liksom, gud vad vi konsumerar kaffe och bönor. Vi har olika smak och vissa vill att kaffet ska smaka körsbär och vissa inte. Här är en god kaffeböna. Ja, men ni kan ta. Det här har jag köpt alldeles själv. Varsågoda. Den är god. Så. Ni tar vad ni tycker är gott. Jag mortlar den. Sen så strör jag den på och sen så avslutar jag med rätt mycket kakao. Nu kör vi in den i ugnen så får den sitta. Alltså den ska helst sitta ett par timmar eller till och med till imorgon. Vad sa du nu? Kör vi in den i ugnen? Nej, vi kör in den i kylen. I kylen? Alltså det är marängen som den sitter lik upp i hjärnan. Så. Tar vi det här, strör det på. Då får man lite tack crunch. På tiramisun. Snåla inte. Så har vi då en bra kakao. Ingen ful kakao. Och så kör vi den på. Så vi in den i kylen. Och så ska den här faktiskt, den här ska sitta till imorgon. Vi ska äta den här imorgon. Kolla. Ser så gott ut. Vi är klara. Alltså, internationella kaffedagen är det idag. Jag har ont i ryggen, vilket är bra. För jag kan bara dricka kaffe hela dagen. Jag ska ta sån här mysig musik så att jag kan röra mig. Så jag rör höfterna hela dagen. Men glöm inte att det är internationella. Eller nationella är det ju. Ja. Det är kaffedagen i Sverige helt enkelt. Punkt slut. Nu, kolla nu här. Här har vi den här. Beautyn, tiramisu. Alltså det är det här vi snackar om. Kolla här. Ser ni? Det är de här krämiga bubblorna. Det är liksom luftigt. Det är inte kompakt och tungt. Alltså den här och kaffe. Det kommer vara bästa medicin. Kanske en och annan Ipren också.